Nej, så sätter han mig i skallen innan han dör. Achtung! Jag ställer mig där uppe. Ja, jag går ner här nere. Ja, det kan du få göra. Connector tror jag. Fire in the hole! Ja. Kom en till. Jaha, ja. Aisel. Välkomna in. Är tekniken bra nu igen, eller? Ja, ni får väl lämna en kommentar och en like då om ni tycker att CS, det ska det vara mer av. Kanske kör lite 5 versus 5 igen. Precis. Alltid spännande. Det brukar alltid vara ett gött gäng. Vatten. Japp, avvakta, backa bak där. En från Connector också. En vid vattnet på vänster sidan nu. Ja. Connector. En vattnet också. De delar upp sig. Jag kastar en flash bakom vattnet. Åh jävlar, jag råkar hoppa när jag skulle skjuta. Vattnet är en. Aj, där ligger AK där nere. Vattnet och Connector, en. Aj, fan, han tog mig. Han har mycket lite hälsa. Jag tog ändå stora bössan där för att avsluta honom. Connector, fuck me. En. Jag tror de delar upp sig igen. Kuk! Vad snabbt man dog av den jäveln. Vattnet. Connector, AWP. Vattnet kvar. Han har scout. Snyggt. Varför tog de inte upp min AWP? Jaha. Sidebaiter. Ja, nu byter vi sidan. Nu får vi sätta i och hålla kvar det här. För nu har vi bara försvarat och myst. Ja, vad är taktiken nu då? What the fuck? Jo, där står en jävel. Har inte koll på den sista. Okej. Sight-sidan. Ja, han visste om att det var över. En A. En mid 2. One B. En A, så kör vi 1B till dem. Två döda mid. Two dead mid. Lampa A, B. Ah, höger, höger vid fönstret. Snyggt. En uppe där. Kyssa. Fucking kill. Allahu akbar. Aj, aj, aj. Oh, du fick tre fiender med huvudskott. Ja, men fuck! Oh, där var en jävel middag. Snyggt, då. Knepa han. Oh. Kom här, gubben i lådan fram. Steven Carey kom där. Steven Carey. Va? Och så är ni i palatset. Ja. Ah. Ah, fuck också. A-sight. Fan, han smög in där. Oh. Aj, aj, aj. Last host to base. Va? I think he's going to be. Va? På det engelska? Last, our last one was T-base. I think he's going to be. Man sa inte var han skulle vara. Han sa bara to be. Att but... han kommer att vara, ja. You're not to be. Det är alltid frågan ni sägs. To be or not to be. Åh, oh, snyggt. Nice. Nice, nice. En mid. Two mid. En död mid. Snyggt.
En död i palatset. Ja. Hur fan lyckas jag göra det? Oh! Bomben i connector. Chokobanan. Riktigt taskmört. Bara lämna den. Aj, så sätter han mig i skallen innan han dör. För helvete. Så riktigt chokobananen. En i connector. Var en connector? Den här ryssen, han lyssnar inte på någonting. Han smyger underground just nu. Vad gör han? Juan d'Arc. Juan d'Arc. Fuck, jag missade den. I made it, man. Snyggt där. En död mid. Kolla, för man har minimappen. Uff, där ligger han. Bomben ligger här i slope. Oh, it's a palace. Det är B nästan, tror jag. Oh, en mid. Vad bort, Bert? Vad, men? En, två, 3B, I think. Oh! Knullhuvud. Ja, men för helvete! Jävlar vad dåligt. Vad fan är han? Kitchen. Shit. Va? Fuck sick. Tre man kommer genom kitchen. Kom av, han är eight. Slope, slope. One, what? Oh my god. Vad fan var det? Where was that? Han bara fistar mig i huvudet, han stod uppe på trappan. Det är sjukt. Eif, ja. Jävlar vad maskerad av röken. Ja. What? Var? Var var han? Ja, det var jag också. Midvan. Ja, två döda då. One short. Oh, sorry, short mid. Mid. One to spawn. Oh, one, en till spawn. Till spawn. Snyggt då. Oh, bomben där ju. It's palace. Roger. Ja, precis när jag ska skjuta han. Eww. Eww, fuck. En i Tetris. Helvete. Jag don't need a jump där. Var det en i kitchen eller? Ja. Kolla, kolla fan. Vad har det fint? Oh, bakom oss. Fuck me, baby. What? Vad hände där? Där stod han. Oh, sorry, sorry, sorry. Men inget problem. Åh, ruski. Åh, ruski. Så glad. That's more of me. Ah, det är ju underbart. Dutti, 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 så är det bara. Jungle. I am planting the bomb. Oh. Jag kollar tydligen inte alls den hörnan. Åh, nice. Oh, kolla man ligger.
bara skojar när jag kollar den. Ja. Nej, fan. Var? Vad heter trappan eller stegen? Vad fan? Men vad fan! Var försiktig på huvudet. Kan du bara skjuta honom i kroppen ju? Jävla pumpskadad. Säg att han sitter där så jag bara tar honom i skallen så dör han direkt. Ja, ah, jag fick han. Ja, men fuck me. Är båda till vänster där. Så var det en på short också. Så var det en där på sight också. Ah, oh, här, vi tappar dem nu. Det bara faller igenom. Snyggt då. Och där är en där till... Stephen Curry är död. Vi med dig. Han är nu i CT-spawn tror jag. Kan du smoka eller? Har inga. Jag kan hålla, jag kan hålla. Vänta ja. Den. Vad var han? Jo, ja. Mellek. A-slope. Slope, ja. Han bara gick in och gömde sig där. Ja. Ja, det var väl lite... Generalnivå 39. Oh, nu kommer jag guld när jag var två och så. Oho, gick om alfa där i slutet. Shit, det är bara att droppa en like. Prenumerera, säg om ni vill se mer CS. För det kan bli ett helt skånsk lag istället för att rysa. Au revoir. Au revoir, Shoshana.